Den var hydraulisk. Du hade lika i man rätt. Jäkligt liksom. Ja, noll. Dörrarna öppna. Vi får det uppåt. Det får inte plan 1. Dörrarna öppna. Jag trodde inte den här hissen skulle vara hydraulisk. Jag trodde du det? Nej. Kanske också den här moderniseringen från Kona. Det här hade inte varit en hissa för. Jag tror det var en hiss med manuella dörrar här förut.